Hej, jag heter Martin. Jag är ultralöpare. För ett litet tag sedan gick jag i mål på Kullamannen 100 miles. Det tuffaste lopp jag någonsin varit med om. Och när man springer så långa lopp så lär man sig ganska mycket. Både om sig själv och om hur man ska genomföra dem. Här tänkte jag gå igenom lite mina tankar på vad jag gjort fel. Vad jag ska förbättra till nästa gång, men även vad jag gjort rätt. Jag gick ändå i mål på ett lopp med över 50% i en F-rate. Så någonting måste jag ha gjort rätt också. Så för att höra mina tankar, så häng med! Jag vill börja med den vanliga brasklappen om att jag inte är någon expert och tar inte efter och härma blint hur jag gör. Och det säger jag ju dels för att verka lite ödmjuk, men även för att det är sant. Alla är vi olika och man reagerar olika och man har olika behov när man springer så här långt. Tänk på det, träna på det du ska springa med. Men det är svårt att träna 100 miles, så det kan vara värt att få lite inspiration om inte annat. Den första punkten på min lista är packning. Jag gjorde en film om min packning innan och jag står för den filmen. Jag tyckte det var en ganska sund packningslista jag hade där. Men det finns vissa justeringar att göra. Det gäller framförallt kläder. Jag hade med mig alldeles för mycket kläder med tanke på hur milt vädret var. Jag skulle lita på väderprognosen. Det blev alldeles särskilt kallt på natten. Så jag hade inte behövt ha så mycket tjocka kläder med mig. Och det ger naturligtvis massa extra vikt. Det jag inte tummar på är ju det som finns på mandatory-listan. Men jag brukar också alltid ha med mig ett par extra sockar. Och det hade nog räckt med ett par extra sockar utöver de kläderna jag hade på mig i starten. För det blev inte kallare än så. Det man kan tänka på där är att med ett bra baslager och en vindtät regnjacka så kommer man rätt långt. Man håller ju värmen i och med att man håller igång hela tiden. Jag hade dessutom en poncho med mig och den var väl rätt bra. För den hade kunnat funka som extra värme också om det hade blivit kallt. Så det var lite för mycket livrem och hängslen när det gäller kläderna. Där hade jag kunnat dra ner en del. En annan sak jag hade kunnat dra ner på vikten på är mat och näring. Jag bar på alldeles för mycket. Här vet jag att det är lite kontroversiellt, så innan du går ner i kommentarerna och börjar skriva att jag borde träna på att äta mer istället. Så absolut, jag vet det. Jag vet att jag borde träna på att äta mer och jag borde äta upp den mat jag hade med mig. Och näringsplanen var nog sund i sig. Men givet att jag när jag startar vet att jag inte är så tränad på att äta som jag hoppas på vara, skulle jag kunna dra ner det på maten, ha med mig det jag tror att jag kan äta plus lite extra och försöka äta allt jag har med mig istället. Men förutom det då att jag hade med mig lite för mycket mat så tycker jag min näringsplan funkade väldigt bra. Visst, jag hade räknat högt så jag åt inte allt jag hade tänkt mig. Men jag åt lite hela tiden. Och jag var väl aldrig riktigt nära att bonka förrän framåt slutet. Men vi kommer till det. Det jag tänkte att jag kanske skulle planerat om var att jag tog bort ganska mycket gel och höll mig mer till fast mat. Och det funkade bra fram till typ Stora Hult någonstans kanske. Jag hade lite svårare att få i mig mat. Och strax innan Stora Hult så hände det här. Jag gjorde precis så att jag slängde en del av energin jag burit runt på som jag insåg att jag kommer inte äta den. Jag kommer inte hinna äta den innan Båstad. Ja, jag fick helt enkelt slänga en del mat. Jag bar runt på alldeles för mycket mat som jag inte åt. Och det var ju onödigt. Det kunde jag ta bort redan från början. Men det är också så att jag kanske skulle planerat lite annorlunda i vad jag tror att jag kan äta. Men det är någonting man bara lär sig när man är ute på lopp. Men jag tänker mig nog att jag i senare delar av lopp ska ha mer drickbar näring. Kanske inte prioritera bort gel så mycket. Utan det var nog rätt att prioritera bort i början av loppet. För där funkar det bra med lite fastare mat. Jag höll mig till en enda hård fast regel när det gällde mat. Jag hade ingen plan på hur jag skulle trycka i mig mellan varje ilstation och sådär. Utan jag försökte äta så mycket som möjligt. Men den hårda fasta regeln var att alltid dricka upp en flaska sportdryck eller cola och en flaska vatten mellan varje ilstation. Utom precis första, för då hade jag druckit ordentligt innan. Det gjorde faktiskt susen för att se till att hålla en bra vätskebalans. Jag hade ju även en del vätskeersättning och salttabletter för att se till att vätskebalansen skulle vara god hela vägen. Och det funkade faktiskt bra. En annan bra sak jag gjorde i planeringen var att näringsplanen tar inte slut när loppet tar slut. Utan jag hade näringsplan ända fram till jag ska gå och lägga mig på natten. Så det fanns mat och det fanns dryck i bilen när jag skulle åka hem. Jag visste vad jag skulle trycka i mig efteråt. Samma sak där som är på loppet. Jag fick inte i mig allt. Men det är bättre att planera lite för mycket. Där finns det ju inga viktrestriktioner efter loppet. Så det är bara att ha en kylbag full med det man tror man kan tänkas vilja ha. Och så kan man välja lite efter loppet vad man tycker är bra. Jag tror att det faktum att jag drack mycket under loppet och även fortsatte dricka och trycka i mig näring efteråt. Jag hade både vatten och vätskeersättning, proteinshake, macka och lite annat som jag åt efteråt. Jag tror att det hjälpte min återhämtning rätt bra. Nästa grej på listan är pannlampan. Och även pannlampan har jag gjort en film om i min serie Ultralöpares tankar om prylar. Där jag diskuterar vilka pannlampor jag har och varför. Men jag tänkte ändå prata lite om min
pannlampestrategi under loppet, så jag tycker den funkade väldigt bra. Min plan var att om batterierna i huvudlampan tar slut, då byter jag till reservlampan istället för att hålla på och ladda massa batterier och sådär. Men genom att vara aktiv i användandet av pannlampan, se till att stänga av den när jag inte behövde den. Jag kom ut på en del vägar med gatubelysning så där kan man stänga av den helt. Men även att köra den på så lågt läge som möjligt utan att tumma på säkerheten eller löparheten. Så ibland drar jag upp den till mittläget. Någon gång körde jag starkaste läget, men oftast kunde jag köra det lägsta läget och det funkade bra. Och det gjorde faktiskt att lampan varade hela första natten på ett batteri med marginal över. Så jag hade gott om batteri kvar också. Men trots att jag hade gott om batteri kvar så bytte jag naturligtvis batteri i Båstad för att ta ett färskt batteri till andra natten. Och det gjorde att jag hade gott om ström även andra natten. Och inte behövde tänka på det där med batteri. Jag behövde aldrig fundera på att ta fram reservlampan. Nästa grej är dropbagen. Jag hade med en alkoholfri öl i dropbagen och det var riktigt gott när man kom till Båstad. En bra sak att tänka på med dropbag är att man också kan lämna saker i dropbagen, inte bara hämta upp. Man kan också passa på att rätta till lite tidigare misstag. Så det gjorde jag. Jag lämnade en hel del kläder jag hade burit med mig. Jag fyllde på lite mat och näring, men jag visste att jag hade ätit mindre än planen hittills. Och jag kände mig själv så pass väl att jag vet att jag kommer inte justera det genom att äta ifatt en massa efter Båstad heller. Så jag tog inte med mig allt jag hade planerat. Och det var en bra strategi, för jag kommer inte att äta så mycket fast mat på sista biten heller som jag hade tänkt mig. Ska jag vara lite kritisk mot mitt stopp i Båstad så tycker jag nog efterhand att det tog lite för lång tid. Jag bytte kalsonger och sockar för att undvika skav. Och det kanske var klokt, men det hade kanske räckt att bara smörja in mig ordentligt. Jag var ju inte så blöt, det hade inte regnat. Sockarna kanske var bra, smörja in fötterna igen. Men det dröjde ju inte länge efter Båstad förrän fötterna var blöta igen. Och nästa punkt är viktig. Lita inte på främmande... Åh gud, jag har ett vingummi i halsen här. Det är lite lurigt att äta vingummi när det är kallt för de är lite hårda och svåra att sälja ner ibland. Var var jag någonstans? Jo, nästa punkt är viktig. Lita aldrig på främmande kor. Visst, den här kon verkade snäll. Hon hade lite av en Mamma Mu-aura över sig. Men jag vet ju inte vad hon säger bakom ryggen på mig när jag inte hör. Hon kanske säger till de andra korna att jag har fult skägg och stor näsa. Och absolut, skägget har jag valt själv och det får man tycka vad man vill om. Och jag behöver inte veta vad man tycker om det. Men näsan kan jag faktiskt inte göra någonting åt. Jag vet att jag har lite av en kran, men den är inte så himla stor så att hon behöver gå och snacka om det. Det tycker jag inte. Speciellt inte när jag inte är där och kan försvara mig. Sen ska man också ha med sig att när jag filmar så gör vidvinkeln på kameran att näsan ser lite större ut för att den är mitt i bilden. Nej, det tycker jag är lågt. Och det är sånt som får kor att få så dåligt rykte. Och som gör att man inte kan lita på dem. Och visst, jag får ta på mig att jag var lite naiv här och bara gick in och var trevlig och försökte ställa mig in och vara snäll. Och det är en miss jag passar mig för att göra om igen. Även om de ser snälla ut så vet man aldrig vad de snackar om. Det tycker jag var supertaskigt. Nästa punkt är skav. Och jag såg till att smörja fötterna under veckan innan. 1 eller 2 gånger om dagen för att se till att de skulle vara lena och mjuka. Och det tror jag gjorde susen. Det är en strategi jag kommer tillämpa på fler ställen där jag skavs nästa gång. I grenen och andra ställen. Så som, låt oss säga rakt ut, rumpan. Där får jag mycket skav och problem. Så där kommer jag smörja veckan innan. Jag fick lite blåsa på fötterna och det vet jag inte om jag kunde göra någonting åt kanske. Det kanske bara är sån jag är. Men jag vet inte om chiasmör var helt rätt för mig. Jag kände att de stängde in en del fukt och fötterna blev rätt svampiga av chiasmöret med. Visst, chiasmöret torkar inte ut. Jag vill inte applicera nytt förrän i Båstad, men jag vet inte ändå om det var rätt eller om vaselin är bättre. Där är jag fortfarande lite osäker på vad jag ska göra framöver. Även i klädvalet gjorde jag mycket rätt. Tröja och det har jag ju sprungit med innan, så det var absolut bra val. Kanske att jag inte hade behövt långa tights över mina korta tights, jag vet inte. Det var lite kallt i starten, men det kanske hade räckt med att dra på sig regnbyxorna och kunna ta av sig dem senare. För det är svårt när det är så kallt. Blir man lite för varm i grenen så orsakar det också extra skav, man blir lite fuktig. Ja, så på det stora hela var jag nöjd med min strategi kring skav, men det finns små förbättringar att finjustera och lite saker att göra ännu bättre.
Nästa punkt på listan är min absolut viktigaste punkt. Och det är när det här hände. För jag gör det här. Är jag helt dum i huvudet eller? Det här är så dumt. Jag behöver sätta mig och fundera på mina livsval som har lett mig till den här punkten i livet. Jag behöver jobba på min mentala styrka. Den inre rösten blev för stark och den börjar övertala mig om att jag inte klarar av det och att jag kommer vara alldeles för trött när jag kommer till Hovshallar. Och det finns inget produktivt i de tankarna. Man ska inte försöka kväva dem för det hjälper inte. Man ska försöka bara acceptera att de finns där och att de inte är sanna. För min panik och mitt sammanbrott berodde inte på att jag var för trött här och nu. Utan det berodde mer på att jag hade en bild av hur trött jag kommer vara sen. Och hur långt jag hade kvar efter Hovshallar. Och hur mycket energi jag skulle behöva göra av mig där. Det kan jag inte säga någonting om där jag befinner mig här och nu. Så om jag bara hade dragit tillbaka mina tankar till här och nu. Accepterat de tankarna, de negativa tankarna. Men låtit dem bara finnas kvar i bakgrunden och inte bry mig om dem. Utan snarare fokusera på vad jag har här och nu. Så hade det gått mycket, mycket lättare. Men de tankarna blev väldigt kraftiga och jag behöver träna på att ta hand om dem när de kommer. För de tankarna kommer, det kommer man inte undan. Och nu hade jag tur att Jonas kom och att hans pannben är ju starkt som stål. Och jag skäms lite för att säga det, men ja, det slank ur mig en del också. En del negativt. Jag försökte övertala Jonas om att jag inte klarar det. Som tur är så har Jonas ett väldigt starkt psyke och han låter sig inte rubbas av sådana svaga psyken som mitt. Han lyssnade inte på det utan han bara sa det ska gå, vi bara kör på och det där är bara skitsnack liksom. Och det han sa till mig är precis det jag behöver träna på och säga till mig själv. Jag har energi här och nu, det är det enda som betyder något. Energi sen, det kan jag inte påverka nu och jag vet ingenting vad som kommer hända sen. Så det är lika bra att bara strunta i det och försöka tänka på vad man har här och nu. Bara för att tanken kommer in om att energin är slut så betyder inte det att energin är slut. Man klarar av så mycket mer än man tror. Det är också värt att tänka på att det är aldrig för sent att ge upp. Så man kan lika gärna ge upp lite senare. Och en viktig sak som jag gjorde rätt och som jag alltid gör är att jag gör upp kriterier för när får jag bryta och vad är det som gör att jag får bryta. Och jag pratade igenom dem med min fru som är min telefonkontakt. Och den viktigaste regeln nummer 1 är att jag får inte bryta utan att ringa henne först. Hon måste vara med på att bestämma. Och hon måste också fråga vissa frågor. Och en fråga är jag bara trött eller är jag på väg att bli skadad? Är jag skadad eller på väg att bli skadad? Då är det absolut fine att bryta. Men är jag bara trött och har ont, det är inte skäl att bryta. För att bli trött och ont, det förutsätter man på 100 miles. Och jag får inte heller bryta på en aidstation om det finns tid kvar. Har inte repet gått så finns det ingen anledning att stanna kvar på aidstationen och bryta där. Jag kan hellre ta mig ut ett par kilometer och se och så vända om inte det går. Det finns det alla chanser till det också. Men vad som hände när de här negativa tankarna tar över, det är ju att jag vet de här reglerna. De negativa tankarna i mitt huvud känner också till de här reglerna. Och de börjar prata om och försöka övertala en om självsabotage. Det vill säga, springer jag långsamt nog så hinner jag nog inte Hovshallar. Då kommer jag inte förbi det. Och börja prata sådana saker. Och det är så lätt att övertala sig själv om att jag hinner inte. Så det är ingen idé att jag kämpar. Och då kommer man absolut inte hinna. Det blir en självuppfyllande profetia. Men jag vet att jag hade inte varit nöjd med mig själv om jag hade brutit utan att följa mina regler. Och jag hade inte heller varit nöjd med mig själv om jag hade saboterat mig och bara gått långsamt in till Hovshallar för att komma för sent. Hur gärna den här rösten i mitt huvud än ville att jag skulle göra så hade det inte känts okej dagen efter när jag hade analyserat det. Det hade inte varit okej att vika ner sig för det där. Det var några av mina lärdomar från Kullamannen 100 miles. Det finns naturligtvis 100 saker till jag lärde mig och som jag kommer ta med mig till nästa gång och som jag kommer ta med mig till framtida filmer. Och för att hänga med på den resan och få fler tips så glöm inte att prenumerera och tryck på gilla-knappen om du tycker om videon. Supertacksam till alla som prenumererar. Jag vill också säga att det är superroligt att träffa er alla ute på spåret i Kullamannen. Det var många som kom fram och sa hej. Och så där, jag tycker det är superroligt. Jag vill tacka allihopa. Jag kommer nog inte ihåg hälften av er för jag var rätt groggy. Framförallt sent ute på banan och efter målgång. Ni betyder supermycket för mig. Superglad även om jag kanske inte visade det där efter loppet. Och då ber jag så hemskt mycket om ursäkt. Men jag hoppas att ni förstår. Ja, det var det jobbigaste jag gjort. Jag skulle ljuga om jag säger att det var kul. Men det var väldigt tillfredsställande och jag är väldigt stolt att jag klarade det. Jag är enormt stolt över att jag fick ringen. Och är det bara en enda lärdom jag tar med mig från det här loppet så är det att man klarar av så mycket mer än man tror. När jag trodde att jag var helt slut och helt uträknad, då kom jag tillbaka igen. Och visst, jag hade hjälp av Jonas, men
han kunde inte bära mig i mål, så jag fick ju ändå springa själv. Så man klarar av så enormt mycket mer än vad man tror. Och det är viktigt att ha med sig in i alla typer av lopp. Jag tror personligen att det är viktigt att utmana sig själv och försöka sig på svåra saker. Jag tror att man växer och blir en bättre människa. Och jag tror att man får ut mer av livet om man har den inställningen. Och med det sagt ska jag ta och springa hem. Så ses vi nästa. Hej då!